Många har varit lediga under helgerna, men inte alla. Jag tänker framförallt på de vårdanställda som jobbar dag och natt, 24 timmar om dygnet, sju dagar i veckan. De jobbar med att hjälpa, stötta och ta hand om oss när vi har det som tuffast. Men just nu är vårdanställda extra pressade, för nu kommer stora besparingar. I alla sjukvårdsregioner räknar man med att man går med underskott. Staten och regeringen skjuter inte till de pengar som krävs för att hålla uppe sjukvården. Så SD-regeringen har skapat en sjukvårdskris. Det är allvarligt, men det finns ett alternativ. Vi socialdemokrater har visat att det går att prioritera annorlunda. Att stötta sjukvården, rikta pengar, att se till att de som jobbar i välfärden också får drägliga arbetsförhållanden. Så jag hoppas att det nya året också skulle kunna innebära en ny satsning på svensk sjukvård.